Precis när jag kommer ner här så vet jag att vi jobbar på en container här upp till höger. Och jag vet ju att det är någonting som vi behöver kontrollera. Jag kommer in här med den förväntan att men det här blir en vanlig kontroll, det här blir en vanlig dag. Men man vet aldrig vad som ska hända. När Thomas anländer är en annan bil redan på plats i hamnen. Ismail Abdo, gängledaren som kallas jordgubben, har på något sätt direkt fått veta att containern stoppats. Och hans team är på plats för att spana. Få skulle misstänka att personen som håller i mobilkameran arbetar på uppdrag åt ett kriminellt nätverk. Men ser man på lite nyheter, undrar vad som finns där i. Rosa. På dagtid är Josefina influencer med nästan 50 000 följare. Men i mörkret den 17 april filmar hon containerhamnen åt Ismail Abdo. Sen bestämmer sig gänget för att slå till. Tre team på 7 personer gör sig redo att åka till Nynäshamn på natten. De handlar bultsaxar på Biltema. Och gänget vet att lasten som ska hämtas är värdefull. När jag kommer ner dit så vet ju jag att det finns en avvikelse i form av en röntgenbild. Och att det här ska ju då vara deklarerat som ris då. Men det verkar inte riktigt se ut som det. Han har varit på Tullverket i snart 10 år, men Thomas vill inte visa sitt ansikte. Han vill kunna fortsätta jobba utan att bli igenkänd. Den största drömmen är att hitta någonting väldigt stort. Någon väldigt stort narkotikabeslag samtidigt som det är den största mardrömmen. Eftersom att det finns folk som vill ta tillbaka det. Där finns även ett våldskapital. Så är det en viss nervositet som ändå ligger i kroppen. Vi kom ju på det att ska vi ta ett varuprov på det här? Ska vi kolla vad det kan vara? Och hittar ett sätt att få in ett spett i den här containern. För spett? Ja, en liksom kofot. Och det vi gör då är ju liksom att öppna upp lite, och det borde ju rinna ut ris. Men det gör inte det. Där blir det helt kortslutning i varenda tullares hjärna där. För det som kommer ut på kofoten, det är viktpulver. Endast polisen och tullen informeras om fyndet. De som bevakar hamnen, säkerhetsbolaget Securitas, hålls utanför. Det är locket på i början, det kan man säga. Vi försöker liksom hålla kretsen så lite som möjligt. Litar du på att alla liksom spelar på rätt sida? Eller att det kan finnas personer som är lierade med de som har skickat den här lasten? Ja, men lite så här, jag utgår från det varje dag i mitt jobb. Det skulle kunna finnas folk i vår omgivning som har smugglat hit där, absolut. Vi vet ju inte hur det har hamnat här. Vi vet inte vilka som kommer och hämtar det. Så vi sätter den ju här under bevakning tillsammans med enheter från polisen. Vi försökte släcka ner så att det skulle se ut som att det inte var någon verksamhet här helt enkelt. När de spanar på containern natten mot den 18 april tror myndigheterna att det bara är en väska med kokain i lasten.
Men Ismail Abdo och hans nätverk vet att det är mycket mer. Och de verkar ha hjälp från någon på insidan. Här har ett 10-tal personer gripits efter att EUs polissamarbete Europol knäckt den krypterade mobiltjänsten Encrochat. Sommaren 2020 har nästan inga svenskar hört talas om Foxtrot, kurdiska räven eller jordgubben. Men ett fåtal poliser har genom Encrochat börjat ana omfattningen av ett nytt kriminellt nätverk i Uppsala. Broder, jag ska förklara en sak till dig så du lyssnar. Alla vi har kastat våra lurar. Ingen är dum, brorsan. Vi är ett gäng smarta affärsmän. Ledaren Rawa Majid, han som kallas Räven, låter ibland mer som en börsmäklare än en gangster. Dollarn ligger på 8,70. Den har gått ner 10-12%. Det är därför han kan fixa det. Det är om jag fick den då på 23-24 000 dollar. Idag jag får den för 21-20. Hänger du med, bro? Han har i det fördolda klättrat upp till toppen av narkotikans näringskedja i Sverige. Jag har egna stämplar. Jag är egen distributör, egen importör, egen leverantör, broder. Våra grejer är alltid topp. Number one. Vi tog närmare 2 ton narkotikabeslag under en 1-årsperiod. Så om då vi har tagit 2 ton i beslag, ja, då är det 10-dubbla kanske som har tagits in. Och då pratar vi ju hundratals miljoner, till och med miljarder i omsättning. Så här mycket narkotika kan väl inte knarkas upp i Sverige ens på liksom 10 års tid, det de tar in i månaden. Rawa Majid och affärspartnern Ismail Abdo agerar grossister på en internationell narkotikamarknad. Och de svenska gängledarna har tagit efter kartellernas metoder. When federal agents boarded, they discovered drugs scattered throughout 7 massive containers. Smuggling that much needs help from people on the inside. The cartels have people in ports, customs. Corruption is key to making it work. It really has created this kind of gangland feel that overlays global container shipping. Rawa har en ambition på att bli störst på kokain i Europa. 2021 sammanfattar poliserna sina slutsatser om Foxtrots korruption. Nätverk Foxtrot har under tidigare insats konstaterats ha insiders inom polismyndigheten, tullen. Ja, och det såg vi ganska tidigt redan på Encro-delen att det fanns sådana tentakler in i de här myndigheterna. Rapporten varnar för systemhotande konsekvenser om nätverket tillåts växa. Riskerar direkt underminera rättsstaten även inifrån. Så de har ju väldigt stora ekonomiska resurser, så kan du ju köpa dig information och lojalitet. Det finns sådana individer inom alla myndigheter som lockas av den livsstilen. Så att det gäller bara att hitta rätt personer. Vi satt här inne i vårt fikarum här. Nu har vi bullat upp med lite folk och vi står ju ändå redo med en ganska gedigen plan för vad vi ska göra om det händer något. Om vi inte skulle kunna lita på varandra utan att det skulle läcka ut något sånt här, då är ju konsekvensen förödande. De som kunde komma kunde ju vara beväpnade.
Strax efter 3 på natten är gängens team snart framme. Avsändaren Gorilla, som från Colombia dirigerar förarna, heter egentligen Besha Aziz. En nära allierad till Ismail Abdo. Och ju mer tiden tickar och ju mer kvällen går så tror ju vi att det kommer inte ske något idag. Eller ikväll, eller på morgonen. Utan vi ställer in oss på att lämna platsen då. Men då får ju vi ett utrop. Nu är några inne på hamnområdet. Nu händer det. Vi vet inte hur många de är. Vi får höra någonting mellan 2 till 4 till 5 personer och att de är på väg åt det här hållet. Är de beväpnade? Är de inte beväpnade? Man är så full med adrenalin att man bara, de här ska vi ta. De här ska vi ta. Vid stängslet i hamnen står 2 misstänkta flyktbilar. Här flyger vi ut och försöker få kontroll på situationen. Men när Thomas kollega försöker öppna en av bilarna trycker föraren på gasen. Han sätter plattan i mattan den där. Och då ramlar min kollega. Här ser jag bara att han kommer bli överkörd. Så jag drar i mitt tjänstevapen och riktar mot den bakre bilen. Han gör en lite sån här sidoförflyttning med bilen. Och jag ser att min kollega klarar sig och jag ser att de här bilarna fortsätter i full kareta mot 73an och mot Stockholm. Och vi hoppar in i bilen och kör efter. De jagar ikapp bilen och griper föraren. Så ser vi bara alla de här väskorna. Det är en helt overklig bild av att liksom, vad är det här för någonting? Är allt det här knark? Det är som att så här, det är sånt man ser på filmer. 1,3 ton kokain hittades i en container i Nynäshamn. Det som är Sveriges största narkotikabeslag någonsin. Bakom smugglingen misstänks Ismail Abdo, alltså den så kallade jordgubbens då. Alltså den här mängden kokain skulle räcka till en festdos för alla röstberättigade svenskar. Det är klart att det här inte bara är avsett för Sverige. Kokain som sannolikt skulle distribueras till flera länder och säljas för över 1 miljard kronor stoppades. Men hur fick Ismail Abdo så snabbt veta att containern fastnat i tullen? Har gänget en egen mullvad i Norviks hamn? Rekordmycket kokain i Sverige just nu. Så kommer det in i containers via våra hamnar och då gäller det att kunna ha hjälp på insidan. Vi börjar granska alla aktörer i hamnen som visste att containern med kokain stoppats. Svenska Securitas som bevakar säkerheten. Italienska Mediterranean Shipping Company, MSC, som äger Maria Pia. Kinesiska Hutchison Ports med underleverantörer som driver containerterminalen. Eller kan Ismail Abdo återigen ha fått hjälp inifrån en svensk myndighet? I Rapport ikväll. Kriminella värvar poliser för att få dem att läcka hemliga uppgifter. Och en annan polisstudent hade enligt tidningen en kärleksrelation till en av de högt uppsatta i det ökända kriminella Foxtrot-nätverket. Poliserna i Operation Foxtrot som tidigt varnade för insiders fick rätt. 4 år senare står kampen mot gängens korruption högt på agendan. Nu öppnar justitieministern för högre straff för infiltratörer. Hoten inifrån blir allt större. Insiderproblematiken ökar och infiltration blir allt vanligare. Välkommen upp på scenen, Säpos generaldirektör Charlotte von Essen.
När man letar en insider så letar man ju efter olika typer av personliga förhållanden som man kan utnyttja. Och det kan handla om allt ifrån ens ekonomiska situation. Har man ekonomiska problem? Där har man missbruksproblem? Finns det ett spelberoende? Hur ser ens personliga relationer ut? Välkommen upp på scenen. Erika Eriksson, specialiserad på personalsäkerhet och säkerhetsskydd. Det kan också vara en otrohetsaffär eller att man har gjort någonting som dumt som man inte vill ska komma ut. Ja, alla kan vi begå misstag. Ingen är perfekt. Alla här har begått misstag. Att ha en egen polis på insidan, det är ju drömmen för ett kriminellt nätverk. Dagens Nyheters avslöjande om polisens läckor 2024 chockade många. Någonting som verkligen slog oss när vi gjorde den här granskningen är hur strategiska gängen är och hur långsiktigt de arbetar. Och just Foxtrot-nätverkets kvinnliga insiders visade att nästan vem som helst kan värvas. Om folk bara visste. Tur du har min rygg och inte skvallrar. Den här kvinnliga polisanställda, hon var verkligen betrodd och erkänt yrkesskicklig. Men det man inte visste var att hon i hemlighet brevväxlade med Rawa Majids kusin som då avtjänade ett fängelsestraff på Kumla. Och samtidigt dirigerade han nya brott inifrån högsäkerhetsanstalten. Baby, skicka några bilder. Gillar du mina nya underkläder? Hon skriver om att kan inte du fixa en sån här fräck Foxring, guldring till mig som alla pratar om. De krypterade chattarna i Ismail Abdos nätverk tyder på att de fått hjälp från insidan. Men vi hittar ingenting som talar för att mullvaden den här gången finns inom tullen eller polisen. Fler spår leder istället till dem som bevakar hamnen. Personligen, om jag hade tittat på en bransch där jag snabbt kan få access till information om processer, rutiner, personer. Jag hade valt själv att titta på den branschen. En av dem som inte grips i Nynäshamn är Ismail Abdos spanare Josefina. Polisen fortsätter istället att kartlägga hennes dubbelliv. Nej, men ser man på lite nyheter, undrar vad som finns där i. Rosa, grön. Sök och narkotika. I mina ögon och i min värld är jag redan polis, forensiker, spanare, insatsstyrka. Hon lyckas aldrig ta sig in på polisen. Istället spanar Josefina några månader senare i Norviks hamn. Med i bilen är också sambon Jonny. Även han var tidigare anställd på Securitas och sen på konkurrenten Avarn fram till 2022. Jag är supernöjd för det här är faktiskt grejer till mig och inte till killen bredvid. Ja. Man får aldrig något roligt. Ja, men du vill inte ha. Deras täckmantel på Instagram och erfarenhet från säkerhetsbolag är en värdefull tillgång för den organiserade brottsligheten. Och enligt krypterade meddelanden hanterar paret nästan 2 miljoner kronor åt Ismail Abdo i början av 2024. Dagen efter tillslaget i hamnen chattar Josefina med sin chef om ersättning för spaningen. Och Ismail Abdo svarar sen
att han nu vill att paret ska ligga lågt. Till slut grips Josefina och Jonny. De åtalas för uppdraget i hamnen och för att bland annat ha hanterat 168 kilo amfetamin i ett annat fall. Men det vi vill veta är om det tidigare väktarparet haft kontakter kvar med kollegor som fortfarande jobbar på insidan på Securitas. Efter att 1,3 ton kokain hittades i Norvik så misstänkte polisen att det fanns en insider i hamnen. Vad ledde eran internutredning till för slutsatser? Våran internutredning kring Norvik, vi har inte gjort någon internutredning kring Norvik. Har ni inte gjort det? Nej. Varför inte då? Jag ser inte någon koppling till Securitas med Norvik. 2 av era före detta anställda var ju då inblandade i det här då. Ger inte det skäl att utreda er organisation närmare? Då tittar vi ju givetvis på vilka de här människorna var. Ja, och det visar sig att de har slutat 2018 på egen begäran. Det gav inte er skäl att titta närmare på organisationen och eventuella problem i hamnen? Nej, inte i hamnen, för att vi har ingenting med den hamnen på det sättet att göra, känner jag. Inget att göra? Är det ni som bevakar eran personal? Vi har ju varit där, eran personal ronderar där. Eran personal ser ju om en container exempelvis stoppas av tullen. Ja. Så att det är såklart att det finns en möjlighet för er personal att föra den informationen vidare. Absolut, men vi har inte fått några indikeringar på de människor som jobbar där. Att det finns skäl att titta på dem djupare. Jag har inte fått till mig någon sån information. Men har ni tittat på om de här före detta anställda haft kontakt med nuvarande kollegor? Nej, det har inte funnits några sådana indikationer. Ett skäl att kolla det. Nej. Securitas utredde aldrig om paret haft kontakter med tidigare kollegor. Men polisen hittade inte heller några bevis för läckor från säkerhetsbolaget. Och det var ju inte bara personal på Securitas som hade koll på att containern stoppats. Vi får tips om att även vända blicken mot rederiet som äger fartyget, MSC. Mediterranean Shipping Company is known by its initials MSC. They are today the world's largest shipping company. Maria Pia från Panama. Den kör på som vanligt. Ja. Över ett år efter kokainlasten är MSC Maria Pia alltså här igen. Den känner jag igen. Mäktigt hur många containers som går på. Ja, det är klart det är inte lätt att kontrollera varenda en av dem där. Nej. Men det är inte första gången som MSC står i centrum för rekordbeslag. It's 4 o'clock. We begin with breaking news today. A $1 billion drug bust at the port of Philadelphia. The cargo ship traveled through Panama. Tons of cocaine crammed into containers on a cargo ship. When federal agents boarded, they discovered drugs scattered throughout 7 massive containers. 20 ton. USAs då största kokainbeslag från ett fartyg någonsin. På samma rederi som Maria Pia. They started finding patterns and they realized that there was one shipping company that seemed to be at the center of a lot of these drop-offs, and that was MSC. The cartel's penetration of MSC's crewing apparatus was so deep that they could run multiple crews on multiple ships with these massive loads of drugs that were going to Europe. Det var den så mäktiga Balkankartellen som pekades ut för att i huvudsak använda MSCs fartyg för att frakta kokain till Europa. There were 8 crew members in all on the Guyane that was involved in the smuggling operation. Bolaget försvarade sig med att man var ett offer för kartellerna
och att man själva inte hade resurser att konfrontera den organiserade brottsligheten. Nu varnar flera experter för att Sverige blivit ett attraktivt alternativ som kartellernas inkörsport i Europa. När stora hamnar på kontinenten skärpt säkerheten. Helst om jag hade resurserna och manskapet skulle jag vilja kolla vad den här containern är. Tror du det finns något intressant på den här nu då? Ja, kanske. Man ska ha lite tur också. En bra tullare ska ha tur. Vårt sista spår i jakten på mullvaden leder till dem som lastar av fartygen. Vi hittar hamnarbetare som aldrig borde fått jobba i en internationell containerterminal. Och som var anställda för en underleverantör till det kinesiska bolaget då Maria Pia kom till Norvik. En förekommer flertalet gånger i belastningsregistret. Bland annat för upprepade narkotikabrott. Senast satt han en månad i fängelse i slutet av 2022. En annan är dömd för grov näringspenningtvätt bara några månader innan kokainet anländer. Båda har enligt polisen rört sig i den gängkriminella miljön i Stockholm. Yes, this is Axel calling from Swedish Television. Hi Axel. Vi har ställt ett flertal frågor till det kinesiska bolaget om vilka bakgrundskontroller som görs på de som jobbar i hamnen. You didn't respond about if there was any personnel that was investigated and fired after the incident with the cocaine in 2024. I have no comment to it, Axel. You have no comment? No. Why not? Why should I? Yeah, because we found, for example, that one of the people working had several convictions for drug offenses. What happened to that person after the incident? I have no knowledge of the subject and I wouldn't comment for your story anyway. Om man någon gång köper narkotika då har man en enorm sårbarhet. Så att då sitter du liksom fast hos dem som du har köpt narkotika av. För du kommer alltid ha en risk att avslöjas. Den 17 april, samma dag som kokainet hittas och containern är under bevakning, skriver en tulltjänsteman en rapport. En av de kriminellt belastade hamnarbetarna har tillsammans med en kollega tagit kontakt och ställt frågor. Får tullen gripa folk? Behöver tullen ringa polisen när något händer? Sen hoppar han in i baksätet på en BMW och åker iväg. You don't have a problem with people with drug convictions working in the port? That's a very strange thing to say to me, Axel. I find it quite offensive. I'm sure you do, but I wonder still, is that the company policy? Why would you understand that I would find it offensive and yet ask me the question? Because you don't want to answer any questions that is sensitive to your company, but I wonder, is it company policy that if you are convicted for a drug offense, you can work in the Norvik container terminal? Is it a company policy at SVT? That we're not involved in any area where there is big amounts of narcotics smuggling through our working place. Det som vdn inte vill kommentera är att de två hamnarbetarnas kriminella bakgrund upptäcktes först efter kokaintillslaget. Först då fick de sparken av underleverantören. I don't think you want to bring anything other than drama and scandal. To be very, very clear, I said this company would have no comment on the story. I jakten på insiders upptäcker vi allvarliga brister i Norviks containerterminal. Hamnarbetare som dömts för narkotikabrott och släppts in utan bakgrundskontroll. Ett rederi som infiltrerats av en drogkartell.
Ett säkerhetsbolag som aldrig tillsatt en internutredning. Men vi lyckas aldrig bevisa hur Ismail Abdos nätverk så snabbt fick information om hamnen och den stoppade containern. Ändå leder granskningen av insiders till slut in oss på ett nytt spår. Till en ny misstänkt mullvad. Nu är det Foxtrot-ledaren Rawa Majid själv som står i centrum och hans gamla hemstad Uppsala. Okej. Här är alltså det här industriområdet. Läskigt att vara i ett område där det har sprängts. När sprängdes det här senast? Häromdagen. Jag har liksom aldrig hört en sån smäll förut. Jag låg och sov med barnen, men man vaknar liksom med en så här panikkänsla. Det är mitt i den svenska våldsvågen när vi rullar in i Uppsala med sikte på en speciell adress. Och den här killen är ganska clean i sitt register. I det officiella registret så är han clean. Det är ett ovanligt uppdrag vi är ute på. Vi ska spana mot en anställd på Sveriges största säkerhetsbolag. Rullar där. Okej. Nu kör vi in i området för då Securitas kontor i Uppsala. Fyrisborgsgatan 5 är ingen adress som normalt sett förknippas med Foxtrot. Ser du vad huset är någonstans? Vad står det där? Securitas Sverige 5. Där ligger det. Här har vi Securitas bilar. Den vi spanar efter ska jobba som väktare. Men till en början vet vi inte ens hur han ser ut. Vi har istället fått tips om en speciell bil kopplad till mannen. Nu kommer en bil. Nu kommer en bil. Vi står här en stund och ser om det är någon aktivitet. Och ställer oss och parkerar där bara. Och släcker ner. Det finns inget enkelt sätt att kontrollera om väktaren jobbar kvar. Många av säkerhetsbolagens vakter är skyddade av sekretess, bland annat för att försvåra rekrytering av insiders. Så efter en lång tids research har vi insett att om vi ska kunna bekräfta uppgiften om att Rawa Majids Foxtrot har en aktiv mullvad inne på Securitas, behöver vi egna bildbevis. Håll... Vi ska dokumentera lite här. Jag får utgå från att de har kamera här. Om han nu skulle dyka upp så vill vi ha en närbild när han typ öppnar där. Förhandlingen i sal 2. De första spåren av den misstänkta mullvaden dyker upp i ett åtal för 1 år sedan. Den här gången är det polisen som lurat Foxtrot. Svensk polis har i 9 månader infiltrerat gängledaren Rawa Majids nätverk. Resultatet är att vi har kunnat kartlägga hur distributionen i nätverket har sett ut och även narkotikans väg in till Sverige. Ledaren Rawa Majid hade en chattgrupp på appen Signal med runt 900 användare. Sektionen för särskilda insatser, SSI, inledde en infiltration av gruppen. Polisens infiltratör kallar sig Doktorn och får insyn i gängets omfattande affärer. Och det är på en av tusentals sidor i förundersökningen som vi hittar namnet på väktaren.
Det är i augusti 2023 som polisen spanar på Foxtrot-gruppen som doktorn infiltrerat. Den 7 augusti befinner sig en av nätverkets chaufförer i norra Stockholm. Han har fått uppdraget att hyra en lastbil och väntar otåligt på pengar. Den som chauffören uppmanas att skriva till verkar vara en mellanhand för betalningen. Och han har samma förnamn som Securitas-mannen. Några minuter senare landar 1500 kronor på chaufförens konto från en av topparna i Foxtrot, Evangelos Strati, som senare döms till 13 års fängelse för synnerligen grovt narkotikabrott. Men vi hittar också 2 transaktioner på närliggande datum direkt från väktaren till Foxtrots chaufför. Först 1000 kronor. Sen 500. Signerade med hans eget bank-ID. Och trots att han aldrig åtalas i målet så finns Securitas-mannens bild i förundersökningen. Nu vet vi för första gången hur han ser ut. Han har ju Securitas-kläder på sig. Men det var ju han som parkerade där. Ja, jag vet, men han är ju... Det är ju en väktare. Mm. Men han ser väl inte ut som våran gubbe, va? Nej, det är inte våran gubbe. När väktaren 2023 swishar Foxtrots chaufför ska han ha varit anställd på Securitas i 3 år. Men vi behöver bevis för att han jobbar kvar än idag. Det är därför som vi natt efter natt spanar efter en vit Skoda med registreringsnummer TDP. Och det var BTS. Och här har vi YAL. Och sen har vi HLE. Och så har vi CF MPX. Tipset om att följa en specifik bil kommer från en källa som berättar att väktaren under en tidigare period brukade köra en och samma bil i tjänsten. Om vi hittar bilen kanske vi kan hitta väktaren och bekräfta att han jobbar kvar. Det kom en bil som kör jävligt snabbt dessutom. OZL. OZL. Yes. Om det här nu skulle visa sig vara en viktig person i det här nätverket, det kommer inte uppskattas att vi avslöjar det. Eller vad säger du? Det beror på hur viktig person han är för nätverket. Vi kartlägger Securitas-mannens liv. Pratar med källor nära Foxtrot, säkerhetsbolag och poliser som jobbat mot gängen. Och bilden vi får är tydlig. På ytan, skötsam, stabil, goda referenser och med fast jobb på Securitas åtminstone fram till 2024. De enda spår han lämnat efter sig som vi hittar i utredningar av grova brott är de 2 Swish-transaktionerna. Han har inte haft en säkerhetsklassad tjänst men jobbat med nattbevakning i Uppsala. Samtidigt verkar han ha levt ett dubbelliv. Han är en förtrogen samordnare i Rävens nätverk i Uppsala och fungerar som någon slags mellanhand via krypterade chattar. Flera källor, bland annat inom polisen, pekar ut honom som en organisatör i Uppsala för olika uppdrag inom Foxtrot. Via appen Signal har han haft direkt kontakt med Räven, även efter att han flydde till Iran. 2 explosioner inträffade nära Israels ambassad i Köpenhamn tidigt i morse. Säkerhetspolisen kan nu konstatera att kriminella nätverk i Sverige är en proxy som Iran använder sig av. Rawa hjälper Iran med att spränga och skjuta mot sionisternas ambassader och företag.
Rawa Majids samarbete med Iran gör Foxtrots misstänkta mullvad till en fråga även för säkerhetspolisen. För de som vaktar kan också vara ett verktyg för främmande makt. I Norge har en säkerhetsvakt på den amerikanska ambassaden i Oslo häktats misstänkt för spioneri. Mannen driver ett eget säkerhetsföretag och är tidigare ostraffad. I Norge ska väktaren ha läckt uppgifter om anställda, säkerhetsrutiner och planritningar på ambassaden. Mannen ska ha samlat in och delat information med ryska och iranska underrättelsetjänster. Säkerhetsbolagen kliver ju rätt in genom lås, genom bom. Man får ett förtroende att förvalta känslig information. Det går inte att göra en säkerhetskontroll eller en prövning vid ett enda tillfälle, utan man måste göra det här kontinuerligt. Sen är det så här att allting kommer inte kunna upptäckas. Men det måste ju ändå vara vår ambition att vi ska identifiera individer som inte bör ha de här anställningarna. Natt efter natt sitter vi med flera olika team i Uppsala för att hitta honom. FAT. Ja, det är inte han, det är Volvo. Ja, men tjena Axel. Nej, vi avslutar för i natt. Jag ger snart upp. Efter lång tid har vi varken sett Foxtrots misstänkta mullvad eller ens Skådan med regnummer TDP. Jag tror inte ens den här bilen är kvar i företaget. Så att vi kör hem. Slut för idag. Men så till slut, en kväll. Ja, just det, precis. Jo. Här, TDP. Vänta. Fan. Där har vi dem. Ska du ringa Axel eller? Nu kan vi vara säkra. För samma kväll kör han ner i garaget i en privat bil. Securitas-mannen jobbar kvar. För en vecka sedan så fick ni ta del av våra uppgifter om att en av era anställda i Uppsala är lierad med Foxtrot-nätverket. Hur reagerade du på de uppgifterna? Nej, men jag blir ju bestört. Vi vill ju inte ha olämpliga individer hos oss. Så att vi började ju direkt utreda det och vi har tagit åtgärder också. Så att vad har ni gjort? Personen är inte kvar i företaget. Varför då? För att vi bedömde att det fanns för mycket sårbarheter hos individen efter att vi fick de uppgifterna från er. Har ni egna uppgifter om det eller bygger det bara på våra uppgifter? Ja, det bygger ju på era uppgifter. Initialt så började vi utreda det och då hittade vi också kopplingarna och det räckte för oss. Har ni hittat några fler indikationer i er utredning? Vi har hittat omständigheter förstås som vi tar med oss, men jag går inte in på några enskilda ärenden vad vi har hittat och inte. Borde ni ha upptäckt det här själva? Jag tycker inte det. För vi är ju helt beroende på att få information. Och hade vi fått informationen någonstans tidigare så hade vi agerat på det. Nu har vi inte fått den informationen. Så jag tycker att vi har gjort rätt i det här fallet. Men du säger att ni behöver informationen att komma till er. Vi hittade ju den här personen, hans namn i en förundersökning om synnerligen grovt narkotikabrott. Kan inte ni göra samma sak? Det kanske vi kan, men vi kan inte läsa alla förundersökningar som sker i Sverige. Då pratar vi om hundratusentals ärenden som vi behöver gå in i för att leta efter vår personal. Det är omöjligt. Vi är helt beroende på att få in information. Securitas säger att de inte hade möjlighet att hitta uppgifterna om Foxtrot på egen hand. Att de är beroende av tips. Men det finns ännu mer offentlig information som bolaget kunde ha upptäckt om de letat. För väktaren har också en bror som varit en del av det krig
som bryter ut när Ismail Abdo och Rawa Majid blir dödsfiender. Jag ska jaga er allihopa. Jag kommer för er. Jag ska knulla dig. Prata med respekt. Jag är ute efter dig. Jag kommer skada dig. Alla kriminella blir i konflikt med varandra. Från Haparanda till Ystad. Antingen är det på jordgubbens sida eller på rävens sida. Vi ska börja med den allt mer upptrappade våldsvågen i Sverige. Sverige har aldrig förr sett något liknande. Inget annat land i Europa ser något liknande. Mordet på Ismail Abdos mamma blir starten för inbördeskriget där 13 människor dödas på 3 månader. Flera av dem har ingenting med Foxtrot att göra. Lagerlokaler kopplade till släkten Abdo brinner ner. Hus som tillhör Rawa Majids anhöriga sprängs. Vi går igenom över 50 våldsdåd som kopplas till inbördeskriget fram till idag. Och det är en av utredningarna som vi hittar väktarens bror. Några unga män har fått ett uppdrag. Fixa petflaskor med bensin och leverera till en så kallad brännare. En av dem som sätter sig i bilen är brodern till Securitas-mannen. Bensinflaskorna körs till en tonåring som åker vidare till en mycket känslig adress under inbördeskriget. Delar av Ismail Abdos familj står skrivna där. Men brännaren upptäcks, slänger påsen och grips under natten. 2 bröder i Foxtrots tjänst. Den ena i fängelse i över ett år för förberedelse till mordbrand. Den andra kvar på insidan på Sveriges största säkerhetsbolag med tillgång till känsliga uppgifter. Jag är trygg med att vi har en oerhört noga granskning av våra medarbetare kontinuerligt. Men här har vi då alltså 2 bröder som är en del av Rawa Majids kriminella nätverk. Ni har inte hittat det här? Vi har inte hittat det, nej. Vad säger det om ert kontrollsystem? Jag tycker att vårt kontrollsystem är bra. Vi är beroende fortfarande på att få information också. Vi kan inte gräva och leta precis överallt hos alla anställda. En dom om förberedelse till mordbrand, fängelse i Sveriges mest uppmärksammade gängkrig. Menar du att det går inte att ställa kravet på att ni ska känna till det? Inte att vi läser varje förundersökning eller sitter och läser men varje, men att exempelvis i relation till Foxtrot? Nej, jag kan inte säga att det är omöjligt att titta på det, men det är nog ohållbart. Men borde ni inte ha gjort det? Nej, jag tycker inte vi borde ha gjort det i det här fallet. Och det skjuts ju lite överallt i Sverige och vi kan inte vara på varje sån förundersökning eller varje sån dom och leta heller. När jag var här förra gången så sa ju dåvarande vd Carl Dahlén: vi har oerhört noga granskning av våra medarbetare kontinuerligt. Innebär inte det just att man bör känna till om en anställd är kopplad till grov kriminalitet? Är inte det en del av kontrolluppdraget? Ja, men i kontrolluppdraget ingår ju givetvis då att vi får information om individen i sig, inte kanske om omgivningen. Vilken skada har det här inneburit för Securitas? Jag ser inte att det har inneburit någon skada egentligen, för att jag anser fortfarande att vi har följt våra rutiner och processer som är mycket mer rigida än vad lagen kräver. Men den här individen har jobbat hos er i 5 år. Ja, men menar du att det inte har inneburit någon skada alls? Det vet vi inte. Det är en pågående utredning just nu för att se vilka men det här möjligtvis kan ha gett. Har ni hittat något fall själva av infiltration från den organiserade brottsligheten på Securitas? Ja, vi har 10 000 anställda, vi har hundratals rekryteringar varje år. Ja, givetvis. Vi har stoppat infiltrationer och vi har också hittat olämpliga individer i det löpande arbetet som vi har gjort oss av med. Absolut.
Parterna kallas till sal 2. Det är dags för avslut i målet om det största svenska kokainbeslaget någonsin. Jag menar ju att det är Ismail Abdo, han är nätverksledare, och att det är han som organiserar den här transporten och upphämtningen av narkotika. De som följt hans order får hårda straff. Bechasis, chaufförerna, kurirerna. Jonny och Josefina frias för spaningen i hamnen men avtjänar redan 7 års fängelse för kartongerna med amfetamin. Ledaren själv är fortfarande på flykt. Han är internationellt efterlyst sedan tidigare för omfattande narkotikahantering. Men när rättegången är över kommer nyheter från Turkiet. Gängledaren Ismail Jordgubben Abdo har återigen gripits i Turkiet. Det skedde en gryningsräd. Egen distributör, egen importör, egen leverantör, broder. Våra grejer är alltid topp. De hade kunnat bli framgångsrika entreprenörer. Rawa Majid med sitt sinne för siffror. Ismail Abdo i släktens stora importföretag. Men de blev grossister på en marknad där korruption och infiltration är nyckeln. Båda lämnade Sverige, men i polisens rapport finns en isande varning om framtiden.